jobbet en dag så skrek tjejen när jag klev ur taxin. Och jag bara, vad är det som händer? Det är knappast för min skull. Och det visade sig att Edvin Rydberg var satt här och fikade när jag kom in. Jag bara, aha, okej. Okay. Tyska tjejer som hade kommit. Och på tisdag får vi besöka skådespelarna igen här i Nyhetsmorgon. Ja, då blir det skrikande tjejer utanför igen. Men det här i alla fall, Simon och kronprins Wilhelm, kära på hillerska. Vi kollar på ett klipp från nya säsongen. Det här med att vi låtsas som att ingenting har hänt. Det funkar inte. Ursäkta,